smittspridning avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, svar på interpellation 443 av Lotta Olsson, Moderaterna, angående långtidssjuka i covid-19. Ordet går först till socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Lotta Olsson har frågat mig vad jag avser vidta för åtgärder för att den växande gruppen patienter med komplikationer och långtidssjukdom efter en covid-19-infektion ska få adekvat vård, behandling och rehabilitering. Det är av stor vikt att öka kunskapen om de långvariga symptom som kan följa av en covid-19-infektion, vilka behandling- och rehabiliteringsinsatser som bör erbjudas dessa patienter. SBU presenterade den 1 december en systematisk kunskapsöversikt avseende patienter som har långvariga symptom av covid-19. SBU konstaterade att det finns viss kunskap, men att mer behövdes. Därför gav regeringen 4 mars i år SBU ett nytt uppdrag om att löpande utvärdera och sprida kunskap om det vetenskapliga stödet avseende behandling och rehabilitering av patienter med långvariga effekter av sjukdomen covid-19. I uppdraget ingår att löpande förmedla kunskapen till Socialstyrelsen. Regeringen har dessutom inom ramen för forsknings- och innovationspropositionen avsatt 100 miljoner kronor årligen för forskning inom virus och pandemier. Därutöver har regeringen avsatt 50 miljoner kronor specifikt för forskning på långvariga symptom till följd av covid-19. I september förra året fick Socialstyrelsen i uppdrag att ta fram en processmodell för rehabiliteringsinsatser för patienter med långvariga komplikationer efter covid-19. Därutöver fick Socialstyrelsen den 4 februari i år i uppdrag att utveckla ett stöd för hälso- och sjukvården när det gäller patienter med långvariga symptom till följd av en covid-19-infektion. En första delredovisning kommer ske den 31 maj och slutredovisningen 31 oktober i år 2021. Uppdraget är ett viktigt steg för att stötta hälso- och sjukvården i hur de ska hantera patientflödena och för att skapa förutsättningar för uppföljning och behandling. Att ta fram nationella riktlinjer är i dagsläget för tidigt, men vi lär oss mer om hur dessa patienter ska behandlas och rehabiliteras. Stödet som Socialstyrelsen nu tar fram syftar till att stötta hälso- och sjukvården under en period där kunskapsutvecklingen går väldigt fort och där det inte är ändamålsenligt att i nuläget ta fram långsiktiga nationella riktlinjer. Det finns alltså en rad pågående insatser på detta område och regeringen följer kunskapsläget och utvecklingen på området noggrant. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för svaret. Jag skulle vilja tacka för svaret, men jag måste ändå tycka att det är anmärkningsvärt att det kommer så sent. Det här var en debatt som jag efterfrågade den 10 februari. Och det, vi kan ju se i pressen att det är många som undrar om de här frågorna och som hade önskat den här debatten mycket tidigare. Och jag tycker att Lena Hallengren ska gå till sin chef och se om inte arbetsbelastningen ändå just på det här området är för högt och att man behöver avlasta Lena Hallengren i sitt arbete. Tack. Covid-19-pandemin har vänt upp och ner på hela vårt samhälle på många sätt. Hela vår ekonomi och hela vårt sätt att leva och jobba har i pandemin förändrats. Covid-19 uppträder inte som andra influenser. Den har haft sin egen symptombild och sin egen sjukdomsförlopp. Det har också visat sig att den har egenskaper att många blir långtidssjuka. Det förekommer i pressen nu personer som vittnar om att man upplever sig som friska en period och sen åter insjuknar med diverse symptom. Vården försöker självklart att vara uppdaterad, men när det är ett nytt sjukdomspanorama som Lena Hallengren också beskrev så finns det ju inte riktlinjer eller en självklarhet hur man behandlar de här. Och det ställer också till mycket frustration både för patienter och för vården. Nu publiceras också forskningsresultat som visar att de som drabbats av covid-19 och tillfrisknar trots detta har en lägre långtidsöverlevnad än en kontrollgrupp. Så det kanske inte bara är symptom utan det kanske är direkt farligt som det ofta är med långtidssjuka sjukdomar rent allmänt. Enligt en amerikansk studie så löper personer som drabbats av covid-19 60% högre risk att inom ett halvår dö än de som inte har drabbats av covid-19. Sen finns det naturligtvis mycket felkällor i det här och det här är en forskningsstudie och ingen absolut sanning som det är ofta så det ser ut.
Oavsett den här studien då förtjänar alla de som drabbats av covid-19 och därefter blivit långtidssjuka en uppföljning och respekt för att vi ännu inte vet vad det här viruset har för verkan till fullo då. Vi behöver mer forskning och därför gläder det mig att, precis som Lena Hallengren säger, att man satsar ändå på forskning på det här området nu. Och vi behöver mer uppföljning om vad som händer efter sjukdomsförloppet. Vi behöver lära oss mer för att kunna behandla och också för att kunna rehabilitera. Bara genom professionell uppföljning kan vi lära oss mer och utveckla bra behandlings- och rehabiliteringsmetoder. Vi behöver, precis som för pandemin i stort, en strategi för hur vi hanterar de stora samhällsproblem som blir. Det här kan ju bli framtidens reumatism eller artros. Det vet vi faktiskt inte. Så jag skulle ändå efterlysa, utifrån att minister Hallengren har tagit fram en del positiva satsningar på forskning och att man ska följa upp en strategi för inte bara hur vi hanterar det här akuta nu, även om jag, precis som jag inledde med, förstår att ministerns arbetsbelastning är exceptionell, och jag skulle önska att man omfördelade arbetet i regeringskansliet, men inte min uppgift då. Nu har jag lyft lite fler frågor och vill ha lite fler svar. Jag fortsätter sen. Tack så mycket. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag ska börja med att säga att det behövs ingen omfördelning av arbetsuppgifter, men början av min cellgiftsbehandling gjorde det svårplanerat att åka mellan Kalmar och Stockholm 10 timmar i bil och dessutom få in väldigt många interpellationer som också ska planeras med ett antal veckors framförhållning. Nu är de inplanerade, men det handlar inte om att arbetsbelastningen är för stor, utan att det har varit svårplanerat. Nu kommer det inte vara så. Därför har jag 10 interpellationer idag, 6 stycken nästa vecka och 7 veckan därefter. Så det behöver inte Lotta Olsson bekymra sig över. Tyvärr är ju dock inte frågan på något sätt överspelad, får vi konstatera, utan när det handlar om covid-19 och det faktum att det gäller män och kvinnor, även om vi ser att också kvinnor faktiskt är lite överrepresenterade i att drabbas av de här långvariga symptomen, så är ju frågan naturligtvis både hur vi ska kunna se till att vi följer kunskapsläget, men också hur man ska se till att den aktuella kunskapen inte bara når ut till några, utan hur det når ut. Jag skulle vilja understryka verkligen till hela primärvården, för att det är många gånger dit man söker sig i första hand. Vi har ju mött en del, det har uppmärksammats en del ska jag säga, när det handlar om att inom den specialiserade vården, hur man ska organisera, ska det vara multidisciplinärt, ska man ha det på flera ställen i landet, och där tittar man ju på, både från varje regionsida förstås, vad har vi för specialistkompetens, hur skulle vi organisera oss. Jag var själv och besökte digitalt och förstås Norrköping i Östergötland för att titta på hur arbetar man. De igen, också när det är Karolinska i Stockholm som har varit de som varit först ut. Jag tror inte att de kommer vara ensamma så länge till, men hur man organiserar det där är ju verkligen en fråga för vården själva. Man kan välja att göra på lite olika sätt, men man själv känner att det är väldigt viktigt, dels att forskningen verkligen får förutsättningar och möjlighet att ta till sig all den kunskap som tyvärr successivt växer fram. För så är det också, ju längre den här pandemin fortsätter, ju fler människor med långtidssymptom upptäcker vi ju tyvärr. Men som jag inledde med att säga, det blir väldigt viktigt att primärvården sitter på kompetensen, så att vi inte bara fokuserar inom stora citationstecken på bara på specialistvården. Därför att det är ju så viktigt också att man gör rätt diagnos, att man inte för snabbt heller, för så kan det ju vara. Man kan ju all välvilja tänka att det är nog långtidscovid, och så missar man faktiskt att det är någonting helt annat som skulle behöva en annan form av vård eller behandling. Så jag vill understryka hur viktigt det är att vi också ser till att kunskapen sprids, och att vi inte är för snabba med att säga att det är precis så här det ser ut, utan att man kan hålla kunskapsläget uppdaterat så aktuellt som det är möjligt. Nu får vi en första delredovisning här som jag skrev i svaret den 31 maj, så att det blir spännande att se hur långt har man kommit då. Men det är också tecken på att vi ger inte ett uppdrag som sen slutredovisas, utan det här behöver följas. Även när den slutredovisningen kommer i höst så ser ju inte jag framför mig att det uppdraget avslutas, utan då kommer vi säkert behöva fundera över hur ser fortsättningen ut. Tack. Tack för det, Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Det här handlar ju också mycket om respekt för
Man ska inte följa kvällspressen de facto precis att det är den absoluta sanningen. Men det, man upplever när man läser en del reportage att man upplever att man inte har fått det bemötande man förväntar sig och att man inte blir förstådd. Och precis som Lena Hallengren beskriver så är det säkert så att det finns stora kunskapsluckor ute i verksamheterna. För vi har ju just lärt oss hur vi ska effektivt vaccinera en stora befolkningsgrupper. Det är ju något helt nytt och jag har all respekt för det. Och när jag följer vaccineringen hemma i mitt land så blir jag väldigt imponerad av hur faktiskt supereffektiv man är och vaccinera. Så att någonstans så behövs det ändå, tycker jag, initierat en strategi utifrån det man samlar in nu, om det då kommer till 1 maj. En strategi för hur primärvården ska tänka och hur man ska följa upp det så att vi inte riskerar att vi har många som står hos Försäkringskassan och inte blir hörda och ändå inte orkar gå till jobbet. För det är ju så man har beskrivit att man är ena dagen så funkar allting och nästa dagen så har man som en kastrull på huvudet och ingenting funkar och man är svag. Så att, det här kommer säkert om 10 år att framstå som lätta saker. Men jag tycker hela tiden att vi måste ha liksom en framförhållning för inte bara det är lätt under en pandemi att det är här och nu och det har varit väldigt mycket akuta saker. Hur ser vi till att intensivvården mäktar med och hur ser vi till att ta hand om de långa köer som också har bildats i det här. Men också att vi orkar titta nästa steg så att vi inte får nya grupper som slås ut både från vanligt liv och från arbetsmarknad. Så att någonstans så önskar jag att man efter då 31 maj, det är jättebra om man tar fram en strategi för hur man tittar på långtidscovid och att det kommer rekommendationer och att man kanske har en databasinsamling för hur det här har funkat för. Det kan ju vara så att det slår olika i olika åldersgrupper. Det kan slå olika beroende på vad man har för bakgrundshälsa och så vidare. Så att vi lär oss, så att vi inte står här med dilemman som vi hade kunnat löst tidigare om man hade fått rätt rehabilitering. För det kan ju vara så att det faktiskt krävs insatser tidigt som gör att man kan komma på banan. Och samtidigt så finns det kanske, Sverige har legat, vi har ju ändå varit ett land som har haft relativt många sjuka och vi har varit drabbade i ungefär tid med de andra. Så det kanske är svårt att hitta kunskap utomlands också. Och om man nu refererar till en amerikansk studie så ser ju hälsoläget i USA är ju inte samma som i Sverige. Och då ska vi vara glada att vi har generellt har vi ett bättre hälsoläge. Men frånsett det så tror jag också att det kan finnas mycket vad det gäller kunskap om hälsa, hur man själv kan göra saker för att hålla en rehabilitering som vi faktiskt inte vet idag. Jag tror att det kommer att finnas väldigt mycket och jag ser fram emot den genomgången då som kommer i slutet på maj och vad man strategiskt kan göra så att vi inte står i en högkonjunktur med massa personer som är sjuka och som inte får hjälp av Försäkringskassan istället för att vi ser framåt och mår bra allihopa. Tack. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, men jag tänker, Lotta Olsson har ju helt rätt i att vi måste ju göra allt vad vi kan för att se till att man identifierar de här symptomen. Men det är inte sagt att man i alla sammanhang lyckas vara övertygad om att man gör rätt diagnos, att man vet så här långt, behandling, rehabilitering. Och det säger jag inte till Lotta Olsson, det säger jag till de som säkert lyssnar på sån här debatt och undrar vad händer nu. Hur viktigt det är att man gör rätt bedömning från början, återigen, så att man inte missar någonting annat. Man skulle ju själv kunna, det är ju inte så himla ovanligt att man själv diagnostiserar sig utifrån, inte minst när man lever i en pandemi och man upplever att man har den typen av symptom som det talas om. Hur viktigt är att inte vi kallar det för långtidscovid som att det är en diagnos som har vissa symptom, utan att man kan ha långvariga symptom. Man har liksom symptom som håller i sig, men de kan se väldigt olika ut. Och det kan ju göra just att det är svårt både för en själv att faktiskt förstå att det är det handlar om, men också för vården många gånger. I mitten av april så publicerade Socialstyrelsen ett kunskapsstöd och det var både till beslutsfattare och personal i hälso- och sjukvården om vård för patienter med post-covid.
Och det är både till de som ska fördela resurser och som ska se till att beslut om vårdens innehåll, också till de som möter patienter på olika nivåer i hälso- och sjukvården, just för att understryka att det gäller såväl primärvården som specialistvården. Men jag vill också säga det att redan i december förra året så kom SBU tillbaka med en rapport från sitt första uppdrag där de skulle se över just kunskapsläget. Så att vi har verkligen inte väntat, utan det var ganska tidigt som vi insåg att det här skulle kunna bli ett problem. Naturligtvis för individen men också för samhället, och här behöver vi vara snabba. Till den allra första början så saknar man ju möjlighet att koda helt enkelt för symptomen och möjlig diagnos. Nu är ju det här någonting som görs och som man då kan få en annan kunskap om. Jag vill också bara säga någonting om nationella riktlinjer, för det kommer många gånger tillbaka, så jag är väl medveten om Lotta Olssons kunskap och bakgrund i hälso- och sjukvården, men för många andra så låter det som att nationella riktlinjer kanske är, då gör man bara på ett visst sätt, men nationella riktlinjer är ju ett stöd för de som ska fatta beslut om hur ska resurserna fördelas inom hälso- och sjukvården. Inte primärt exakt så här gör du när du möter någon med de symptomen, utan sen finns det då kunskapsstöd, och inom ramen för Sveriges kommuner och regioner så tittar man ju på hur ska man sprida den här kunskapen, hur ska vi se till att det inte stannar i Kalmar eller Örebro eller Stockholm, utan hur ser vi till att vi verkligen får ut liksom senast tänkbara kunskap. Det är naturligtvis jättebetydelsefullt. De här riktlinjerna ger också rekommendationer om vilken åtgärd som man skulle kunna ge vid ett visst tillstånd och hur man ska göra för att diagnostisera eller lösa problemet. Så att de här själva riktlinjerna är ganska omfattande och kommer med stor sannolikhet kommer det väl framöver, men vi är ganska tidigt än så länge, och vi behöver nog mer kött på benen, mer kunskap, men som sagt, se till att den kunskap vi har hålls uppdaterad, att den når ut, och jag understryker i hela vården, så att man verkligen upptäcker så fort som möjligt. Sen är det väldigt olika också, därför att post-covid kan ju vara någonting som man har under en längre tid, och det kan vara milda symptom. Sen kan det vara någonting som man har under en längre tid och det går över. Sen finns det de som fortfarande upplever att man dras med symptom som ännu inte har gått över. Så att, vad kan man förvänta sig? Det är också svårt att veta. Och där gäller det ju att man också ser till att man har en dialog, för det är ju säkert inte minst det mentalt och psykiskt otroligt tungt förstås att bära på någonting som man inte riktigt vet utgången utav. Tack. Tack för det, Lotta Olsson, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill tacka för genuina svar, och det känns som ministern har ett genuint intresse för att vi faktiskt kan titta på det här långsiktigt och strategiskt. Och jag tror också att det finns en rädsla för att man inte ska bli förstådd, eftersom det är något nytt och man vet inte själv om man egentligen, precis som efter en vanlig förkylning, borde vara frisk och alert och glad och gå till jobbet så fort febern och hostan är borta. Eller också så tror jag, vi känner väl alla mer eller mindre av att hela samhället har blivit dämpat. Och det är alltid, det finns väl ingen gång som symptomen blir starkare också, när människor känner sig socialt isolerade och man dessutom kanske är rädd för att smittar man efter lång tid. Det kan ju vara väldigt många olika faktorer i det här. Så att jag tror att det är jättebra att man inte detaljreglerar, utan att man tittar bredare på det. Och det tråkiga är ju alltid i sådana här tillfällen att det är först om 10 år som vi kommer att veta exakt vad vi skulle ha gjort nu för att vara smarta och duktiga. Men att vi inte, att vi har en öppen attityd och inte förbiser eller nonchalerar något som människor påtalar. För min erfarenhet är ändå att när man påtalar ett problem så är det ett problem. Det finns väldigt få som vill utnyttja tillfället till att få extra uppmärksamhet eller vad det kan vara. Utan känner man att man inte mäktar med, så måste vi ha en approach där vi är medvetna om det. Och kanske upplysningskampanjer på samma sätt som att alla ska testa sig eller vaccinera sig eller hålla avstånd och som tidigare debatt ta på sig munskydden för hur man ska hantera om man tror att man har fått en långtidscovid och hur man ska jobba på det som egen person. Tack för det, talman. Tack för det. Socialminister Lena Hallengren, slutanförande. Varsågod. Nej, men tack så mycket, Lotta Olsson, för en väldigt intressant, tycker jag, viktig debatt. Ja, jag hoppas att det är många som lyssnar på den och som känner en
en förtröstan i meningen att vi diskuterar frågan här, att det finns en väldigt samsyn. Det här är ju någonting som vi ser, vi vill hemskt gärna göra allt vi kan för att se till att den kunskap som vården behöver ha ska finnas där. I takt med att den här pandemin fortsätter så är det ju dessvärre så att vi får mer kunskap, inte bara i Sverige utan globalt. King's College i London till exempel, som vi också var ett av de exempel som jag bara tog del av innan här. Men det finns förstås många fler. Och här behöver vi samarbeta och samverka för att se till att vi, som i andra sjukdomstillstånd, verkligen lär av varandra. Återigen, det är, även om vi tycker att den här pandemin har pågått i en evighet, så är det fortfarande relativt ny kunskap. Och det är ju precis som Lotta Olsson själv säger, om 10 år eller åtminstone om en lång tid så vet man bättre kanske vad man skulle gjort. Men jag tror det viktiga är att man naturligtvis vågar söka sig till vården, för det är jag allmänt bekymrad över, att människor tar ett eget ansvar och avstår att söka vård oavsett vad det handlar om och tänker att jag ska inte belasta vården. Det är klart att man ska ringa det samtalet till 1177 eller till sin vårdcentral och se till att vården gör den bedömningen. Sen ska vården ha bästa tänkbara stöd för att lotsa personer som visar sig verkligen ha post-covid-symptom. Har man inte det så är det viktigt att man får annan hjälp, ska sägas. För många gånger har vi ett otroligt fokus i dagsläget på det som är covid-symptom, akuta eller långvariga, men det finns ju andra sjukdomstillstånd förstås som det skulle kunna vara tecken på istället. Så det är ju viktigt att man känner att en kontakt med vården leder till att man får den vård och stöd och behandling som krävs. Och jag utesluter inte på något sätt att det kommer nationella riktlinjer framöver, men det är lite för tidigt, för det krävs ett omfattande både kunskapsunderlag och också en kunskap om hur man ska agera innan man utfärdar de riktlinjerna. Helst ska de ju inte heller vara allt för kortsiktiga, utan man ska nog känna att man har landat ganska väl i ett kunskapsunderlag innan man utfärdar de riktlinjerna. Tack. Tack för det. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 443, Lotta Olsson, Moderaterna, angående långtidssjuka i covid-19.